över en klögen, en man, ta bilder. Osteregister, hinneregister. Du är ganska livsfarlig att sluta dig alene i en timmes tid i ett rum. Du är en av dig, du vet. Ditt brott. Husk på, du är stor, André. Du är stor gutt. Du får höra ofta. Efter hvert. Det är de bilderna som du tog av.